Du går lägga dig där inne. Ja? Amy? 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 Du går lägga dig där inne. Nej, skit i det då. Hallå där busan. Hallå där. Hej älskling. Ja. Så här ser det ut efter att de har rantat runt. Ja, gå med. En liten vann. En liten vann. Passa på att tugga lite. Hej Oskar. Hej Oskar de la Hoya. Hallå Oskar de la Hoya. Oskar de la Hoya. Boja boja. Jag tror att de ska få något. Varför de pussas. Puss. Puss. Ja, du är duktig sen. Då får du den. Här, varsågod. Äckligt. Äckelpäck. Ja, det är min. Ja. Kan du? Lisan, tass. Tass. Nej, inte kyss. Det är duktigt tös. Duktigt tös.